Visst är det intressant att det här med rörligt timpris eller spotpris är någonting som bara för 2 år sedan så var det bara entusiaster som pratade om det. Men ett år senare och en energikris senare kanske så är det inte bara entusiaster som pratar om det, utan det är kanske någonting som vi måste förhålla oss till för att överhuvudtaget kunna ha en normal elräkning. Särskilt för oss som laddar bilen. Om vi kollar här i bilens app så står det laddningsfel, ingen ström. Det verkar ju inte så bra. Eller, för kollar vi här då på Tibber så ser vi att laddningen är pausad på grund av höga elpriser. Planerat starta igen 23.00. Tackar hjärtligast. Och då ser vi mycket riktigt här att vi ligger ju inte på toppen här på dagen. Men vi ligger garanterat över vad det kostade här om natten. Och vad det kommer kosta då lite senare idag. Och vi kan till och med se priserna imorgon och planera därefter. Dock släpps inte de förrän 13.00 på Nordpool. Och just Nordpool, vad är det egentligen? Vi pratar om dem hela tiden. Men vilka är de och varför släpps priserna 13.00? Jag var tvungen att åka upp till Oslo där de håller till för att höra mer. Sitter jag här med Isidora Micic som är Senior Market Coupling Advisor på Nordpool. Och då kommer den naturliga frågan, vad är en Senior Market Coupling Advisor? Det jag jobbar med det är bland annat marknadskopplingsprojekt. Och då kan man fråga sig, vad är marknadskoppling? Det är väldigt enkelt uttryckt. Det är ett samarbete som vi europeiska länder har med varandra med syfte att beräkna ett strömpris och flöde mellan budområde och länder. I tillägg till det så jobbar jag med det operationella, det vill säga allt som har att göra med prisberäkning på day-ahead-marknaden. Vi beräknar pris varje dag, 365 dagar i året. Och det är det som vi, när vi sitter och kollar våra priser, kommer ut 13.00. Ja, för att konkretisera detta, för en privatkund till exempel, som de flesta väljer rörligt strömpris. Så när du får din faktura med det rörliga priset, det priset du får på din faktura, det är det priset som Nordpool räknar. I tillägg så kommer din faktura också ha avgift från din leverantör, och den här avgiften kommer variera från leverantör till leverantör. Du kommer betala skatt, du kommer också betala nät. Med själva strömpriset som står där, givet att du har valt ett rörligt pris, det är det som Nordpool räknar, och det är det vi kallar för day-ahead. För Norden så går 90% av total förbruk av ström via Nordpool. De resterande 10% som inte går via oss kan vara bilaterala avtal, eller till exempel att någon som förbrukare också producerar själv. Hur startar allting? Varför finns Nordpool just här i Norge? Så Nordpool startades här i Norge början på 90-talet. Grunden till varför det började här i Norge, det är för att det var då den norska marknaden var den första i Norden som avreglerades. Eftervart så kom Sverige och de andra nordiska länderna, Finland och Danmark. Nu är det en marknad som är då 30 år gammal, och vi har eftervart spritts ut till resten av Europa. Så den modellen som vi har här, som har sina rötter i Norge på hur man beräknar strömpris, har också nu valts som den rådande modellen för resten av Europa. Hur går det till när de här priserna beräknas? Enkelt förklarat så är det som så att vi har en algoritm som räknar pris i 17 minuter varje dag. För varje budområde så ackumulerar man köpsbud i en kurva och man ackumulerar försäljningsbud i en annan kurva. Man tar också med överföringskapaciteter. Och det här är huvudfaktorer då till att beräkna pris. Så priskryss mellan de här två kurvorna då är helt enkelt day-ahead-pris. Det här priset som vi beräknar då är en återspegling av de fysiska faktorerna som är på marknaden, så som till exempel väder, till exempel i Norge där det är nästan bara vattenkraft, så vet vi att
nederbörd har väldigt stor betydelse. Så väder är en väldigt viktig faktor. Kablarna, överföringskapaciteter. För att systemoperatörerna kommer alltid att förklara eller tala om för oss hur mycket som kan gå mellan ett land till ett annat. Så det här är helt enkelt, priset är en reflektion av fysiska faktorer. Och därför vill vi också gärna säga att pris som beräknas på en marknadsplats, så som Nordpool, är väldigt transparent i förhållande till bilaterala kontrakt där det inte är lika synligt. Varför har man valt just 13.00 till? Klockan 12 varje dag så är det sista tiden för att skicka in bud. Mellan klockan 12 och 13.00 så är det en lång process med den här marknadskopplingen, det vill säga ett samarbete med andra europeiska börser och systemoperatörer. Och de här priserna gäller för morgondagen. Och så det våra marknadsaktörer gör, det är att de tar in i det sista, så ser de på om de behöver kanske justera sina bud, om det har blivit några förändringar på marknaden, om det helt plötsligt kanske ska blåsa mer. 13.00 så kommer vi veta vad priset och flöde mellan varje land och budområden per varje timme kommer att vara. Hade man helt plötsligt börjat räkna pris längre fram i framtiden, då hade man inte kunnat ta hänsyn till lika många faktorer. Så som till exempel om det blir väderförändringar. Så ju mer man kommer leveransen, desto mer precis blir priset. Ju mer förnybart som kommer in, desto viktigare är det egentligen faktiskt att ha priserna närmare leverans. Så att det här som förr i tiden, så som det är nu 24 timmar på förhand, kan faktiskt nu vara för långt fram i framtiden till och med när så mycket förnybart kommer in. För att det som är typiskt för förnybart är att det kan bli väldigt stora ändringar. Och då ser man behov för andra produkter, som till exempel intradag som vi har, där man kommer närmare leverans. Men vad händer då om det blir ett plötsligt och hastigt väderomslag även inom det här dygnet, day ahead? Det behöver inte vara bara väderomslag. Det kan till exempel vara en kabel som faller ut. Marknadsaktörer som handlar på day ahead-marknaden måste fortfarande hålla sig till klockan 12. Skulle det bli väldigt stora ändringar så att de måste justera sitt förbruk eller sin produktion, så hamnar man antingen på balansmarknaden som sköts av systemoperatörerna. Så om du köpt för lite eller för mycket, så måste det justeras på balansmarknaden. Eller så kan man handla på intradag, som är en produkt som vi också har. Så att för att intradag som en kontinuerlig marknad, då kan du handla närmare in till leveransen. Så det är oftast de två alternativen som finns. Vad innebär det för mig som konsument om man handlar på day ahead eller den andra? Har du valt ett rörligt pris, så är det priset du förhåller dig till. Sedan hur de som har handlat hos oss justerar sina bud har egentligen inte något att göra med dig där och då, utan du har ett rörligt spotpris, så är det du förhåller dig till, det som har räknats idag. Det kan kännas så självklart att hänvisa till Nordpool hela tiden då, att det är det som gäller. Men hur funkar det i andra länder som inte är anslutna till Nordpool? Marknadskopplingen, som egentligen var bara marknadskoppling mellan Norden, har nu spritts ut till resten av Europa. Det är egentligen samma princip som här. Går du inte via börs så är det bilaterala avtal. Ett annat alternativ som också bilateralt avtal är till exempel i Storbritannien, som har traditionellt tidigare varit väldigt dominant av mäklarmarknad. Sen har vi en del länder där det är fortfarande bilaterala avtal, men det kan vara så att priset regleras av staten. Men så som det ser ut i Europa nu, så strävar alla mot den här modellen. Vi har fler och fler länder som kommer in. Vi beräknar ju också flöde mellan budområdena och det vill säga också mellan länderna. Vilket också bidrar till effektivt utbyte mellan länder. Och det här är väldigt viktigt att påpeka, att till exempel ett land som Norge, som traditionellt haft billig ström och mycket ström. Men till och med länderna som Norge kan ha väldigt tuffa år eller dagar, månader där man kanske har haft lite nederbörd, man har haft
väldigt kalla vintrar, då blir man faktiskt beroende av import från andra länder. Så jag tror att det är väldigt lätt hänt som för en konsument att bara fokusera sig på pris. Men det att vi kan byta, ha ett utbyte av kraft fram och tillbaka. Du kan se bara ett exempel. Norge, Nederländerna där vi har en kabel. Vissa timmar kanske det importeras, vissa andra timmar exporteras det. Och detta gäller ju väldigt många andra kablar. Man behöver varandra. På tal om transparens, finns det någon vinning för Nordpool att ha höga priser? Det gör det inte. Vi tar betalt i avgift för volymen som handlas hos oss. Så vi får inte någon nytta av höga strömpriser. Vi sitter ju här i Oslo med en riktigt trevlig utsikt. Men ni har ju kontor i Stockholm, i Helsingfors, Storbritannien. Vad gör man mer än själva auktionen? Förutom Day-Ahead-marknaden, så delvis så i och med att det har blivit så internationellt detta, så bygger vi upp en Day-Ahead-marknaden utanför Norden. Intradag, som är vår sekundära produkt, är också något där vi är delaktiga inte bara i Norden utan i flera andra europeiska länder. I tillägg till det så har vi en avdelning som tar sig av kurser. Och dessa är eftertraktade faktiskt inte bara i Europa utan också i resten av världen. Och vi säljer också in konsulenttjänster. Så vi har en avdelning som hjälper andra länder och regeringar med att etablera en kraftmarknad. Och detta är både EU, utanför EU, resten av Europa, men inte minst så har vi haft väldigt starkt samarbete med Afrika, Indien, Kina. Vi jobbar mycket med Världsbanken. I och med att Nordpool är den första som har börjat med den här modellen, så en modell som har kopierats i resten av Europa, men det är också länder utanför Europa som gärna vill veta mer om detta. Tack för de svaren, Isidora Micic. Vi ska ta en titt på vad elpriset nu är då, för nu är klockan efter 13 här. Och trycker vi där då så att hela natten här så är det nere på 50 öre då. Motsvarar halva priset jämfört med vad det har kostat idag här i elområde 4. Eller här. Jag befinner mig faktiskt på Kastrup. Där jag då är min hemmabas när det kommer till att flyga från och till Malmö. Och det är ju spännande det här med det nordiska samarbetet. Som vi kunde höra här då, så den gemensamma elmarknaden här i Europa började i Norge och sen i Sverige och sen bredde ut sig. Kastrup här har direkttåg till Malmö så att vi har ett integrerat järnvägsnät, och naturligtvis det nordiska samarbetet är jättestarkt i nästan alla angelägenheter faktiskt, förutom en sak, och det är kärnkraftsfrågan. Maken på oense när det kommer till framförallt Sverige och Danmark har vi knappt sett i historien då. Och det är just kärnkraftsdebatten och hur kärnkraften började för svensk del och hur danskarna också blev en del av den. Det är någonting som jag kommer ta upp i min kommande video om just svenska elsystemet eller nordiska elsystemet då. Så se till att prenumerera, så hörs vi och syns vi i nästa video. Tumme upp på det kanske också. Hej!